Lite sådär. Okej. Det är lugnt. Går det bra? Ja! Det är ju fan man lördag! Ja! Come on and get it while it's here, 'cause it's running out. We'll be right back.
Och sådär, men också några deep cuts. Hur många gillar deep cuts? Deep cuts, det är ju skivsamlares prerogativ som det heter på film. Ja, ni förstår. Och jag gillar svenska skivsamlare. Jag känner ett par. Men jag hatar tyska skivsamlare. De är jävligt tråkiga alltså. Alltså, in i helvete, vad tråkiga de är. Oh, have you heard, you know, I have the single sort of test pressing from the helicopter, the riot on the fucking Kieler boat pressing from Detroit. And it was sent to me by a dead man from his grave in the grave, I'm in Louisiana. I don't know if you have it. It's fucking money, yeah, indeed. Hur många skivsamlare är i publiken ikväll? För många, ner med händerna. Hur många skivsamlare är i publiken ikväll? För många, ner med händerna. Hur många skivsamlare är i publiken ikväll? Zero. En, två, tre. Ah, okej, det är lugnt. Det här låter om tyska skivsamlare. Och den heter Go Away Man. We'll be right back.
skriva Riding the Tiger. Riding the Tiger. Inte så där illa smart för en gäng med 25-åringar från Oslo, huh? Riding the Tiger. Lite amerikansk, lite danger, lite vita skor, lite leopard prints, animal prints. Never bad day for animal prints. Då vi gjorde den här skivan så bodde vi i en båt. Denna låta, den handlar om fucking gangsters och den heter The Evil Matcha. I'm done.
I'm done.
Okej, Stockholm. Och till de gamla områden som Örebro. En liten musikalisk dagis. Alltså, Sverige är ju mycket upptagen av auktoriteter. Va? I Norge är vi anarkister. Vi är fan. Men det är skönt att komma till Sverige och det är lite ordning och reda. Så, okej. Men det är lördag så där, men en liten minut eller två med lite ordning och reda. Och lite auktoritet. Från Fiber och Biff. Ja, det är skönt. Fiber och Biff är mycket skönt. Han är mycket sträng. Han är lite som pastorn i Fanny Alexander. Men han är också snäll. Han gör det för att ni mår gott. När ni hör lyssnar till Fiber och Biff. Ni får en god känsla inside. Inside. Så nu gör vi som att Fiber och Biff här är pastorn i Fanny Alexander och befalar er vad ni ska göra. Ni tränger inte gifta er med mig. Åh nej. Och var inte rädda, jag ska inte döda er. Nej. Men vi ska ha en liten klapplek. Jag klappar först, sen klappar ni på min kommando, okej? Ja, men ni måste se. Ja, det är okej, Fiber och Biff! Okej, Fiber och Biff! Okej, Fiber och Biff! Ja, sådär. Vi börjar enkelt, okej? Very basic. Som Micke D vill ha sagt. Mycket bra. Mycket bra. Det blir kärlek från Fiber och Biff. Så går vi upp en notch.
lite sentimentalt. Det måste jag säga. Med min goda polare Kappenbrunna Arne. En skön stad med världens skönaste människor. Vi ska spela en låt om Oslo, men den låten här, den handlar lite om Stockholm. This is the year of my little living. This is the way to shake it to the modern beat. A statement meant for giving. This is the real me. No place is for the tired ass talkers. The scheme around the scene would get a single seat. So come on, you Russian walkers, I gotta move and I'm feeling so hot in here. What I'm waiting for right now is a single try. Oh, what I'm waiting for beside now. Get my story told.
This is momentary magic, it'll never fall. And I know it's a night of liquid gold. Gonna take my ship worldwide, I'm gonna get it sold. Wanna show her, wanna get my story told. This is momentary magic, it'll never. Fansefett, den låta handler om Oslo, den byen vi fra. Oslo I Norge. Mykje skjøn stad. Ta en tur til Oslo, for helvete. Inte så. Inte så. Oslens, ikke så. Inte sånn stad. Oslo, Oslo, it's a strange fucking city. It's a desolate city. Okay, takk for oss.